Nej, någon ytter mår jag med. Nej, men jag får nog telefon om att Margot sina folk är ute och lagar bråk. De har varit observerat i området runt Christian sitt hus. Så jag vill att de ska dra ut hit och ta en kik. Okej. Okay. Men hur ska de med beväpnarna? Hämta bilen. Ja. Hur snäll är med då? Bra. Är du säker på att du tacklar det här? Självklart. Checkar jag inne.